Till Kuopio i Finland kommer det mängder av brev från svenska kvinnor. Breven är adresserade till en enda person, Juha Valjakkalja. Eller kanske mer känd som trippelmördaren från Åmsele. Åmsele, 3 juli 1988. Det hade varit dans i Norsjö och Sten och Eva Nilsson satt upp och väntade på sin son Fredrik. Lagom till att Fredrik kommer hem så blir familjen vittnen till hur ett okänt par stjäl Evas cykel. Far och son hoppar in i bilen för att ta upp jakten på paret. En jakt som slutar på kyrkogården. 16-årige Fredrik tvingas be för sitt liv där han ligger på knä intill sin döda pappa. Innan han också avrättas. När Eva kommer till kyrkogården blir hon nedslagen. Därefter så skär gärningsmannen av henne halsen och lämnar henne död vid vägkanten. Hela Sverige följer andlöst jakten på de flyende brottslingarna. Och media fick ett nytt affischnamn, Juha Valjakkalja. Men det var inte bara media som visade intresse för Juha. Unga kvinnor flockades runt honom, skrev brev och besökte rättegången. David Lagercrantz arbetade som kriminalreporter under rättegången och bevittnade fenomenet från första parkett. Det är svårt att minnas så här långt efteråt. Min bild av det var en 25-30 flickor som satt där. Och att det ständigt kom nya, vissa försvann, vissa åkte hem. Och de stod där i en lång kö. Och det blev ju så oerhört paradox. För på ena sidan av rättssalen så satt folk ditresta från Åmsele. Som hade fått sina grannar mördade och så stirrade de hatiskt på Juha. Och på andra sidan satt dessa flickor som tittade svärmiskt. Bara plötsligt så ser en av de söta flickorna som kommer in. Och hon har färgat håret svart. Plötsligt har en annan gjort det. Långsamt börjar de förvandlas. Och en dag så förstår jag vad det är. De börjar bli allt mer lika Juha Valjakkalja. Hej. Hur många brev ungefär fick du i början där när du satt ja, i fängelse? Ja, 30-50 brev per dag. Per dag? Per dag. Det var en bunt. Vilken typ av kvinnor var det som skrev? Kan du säga att det var en typ eller var det olika sorter? De som skrev till mig i Sverige, de kom från Göteborg, Malmö, Stockholm, Uppsala. Och inte från såna här små ställen som man... att, och överhuvudtaget var det inte många som skrev från Norrland. Men det är ju ganska naturligt. Kan också bygga sig. Hur gamla var de ungefär? De flesta? Ja, genomsnitt skulle kanske bli något mellan 19 och 21. För jag var ju 23 då. Mm. Då när jag fick mest brev. Mm. Jag har ju fått brev hela tiden. Jag får ju fortfarande brev. Från kvinnor? Från kvinnor. Ja. Som du inte har träffat? Ja, det är ju så. Det kommer hela tiden. Men det är de som vill bli ihop med dig också som skriver? Ja, det är sånt. Och sen är det sådana som inte ger upp. Att jag får brev fortfarande från sådana som aldrig har svarat. De skriver och skriver och skriver och jag inte ger upp. Dels så sägs det att den här typen av personer som går riktigt grova brott, de har den där störningen i sig att de inte riktigt förmår vara de där spillrorna, känslomässiga, nervösa stackarna som vi andra är. Va? Och det är ju en också förbannelserna i kärleken, att vi så ofta dras till de som tycks starka och inte de som tycks svaga. Va? Jag menar, snälla pojkar, det har skrivits mycket om det, va? Om deras förbannelse, va? Att de inga flickor får. Och tyvärr är det ju så, va? Att busen har haft en trollkraft på många kvinnor. Varför tror du de skrev? Var det för att de såg din bild i tidningen? Eller? Att de klagar över tillvaron som är så jävla trist. Att, och de klagar om killarna som är alla likadana. Och som sitter framför tvn och tittar på hockey och
har inget annat i huvudet och sådär, att det liksom, att de vill ha liksom spänning. Ja, de vill rymma med dig kanske, ja, eller? Ja, sånt där. Och sen var det lite äldre också som skrev. De har söner som var äldre än mig. Som det är liksom, jag tyckte lite synd tyckte jag om dem, att de liksom, att de gamla damer började skriva till en ung rebell den tiden som jag var då, och det var liksom lite förvånande. Vad tänker de här kvinnorna som skriver till honom? Alltså jag tror överhuvudtaget inte de tänker, men jag tror att de känner väldigt mycket. Och alltså, när man dessutom har en garanti på en inlåsning 10, 15, 20 år, så är han ju den ideala potenta pappan. För att han är så aktiv och driftig? Ja, för att han är så farlig. Han visar sådana starka tecken på genombrott mot alla våra sociala regler som finns i våra samhällen. Så att det finns en styrka hos honom, hur destruktiv den än är, som förmodligen med kvinnor med någon liknande bakgrund gör att de identifierar sig med en far i honom. Alltså en blivande far till sina barn i honom. Svarade du på alla brev som du fick? Nej, till vissa skrev jag. Till vissa skrev jag. Ja, visst, det var ju en frestelse, en viss frestelse. Många var så väldigt, väldigt smarta och sådär och intelligenta och... Var du förvånad över att du fick så här mycket brev? Jo, visst, visst. Jag har ingen som helst liksom, ja, det här var helt nytt för mig. Jag har aldrig hört talas om att liksom kriminella killar får brev från tjejer och så här. Du visste inte det? Nej, jag har ingen aning. Var du poppis bland tjejerna innan du satt i fängelse också? Hade du mycket tjejer innan? Ja, så där. Ja, jag var en vacker pojke när jag var under 20. Vad skrev de för något i breven? Först var det sådana här rätt så oskyldiga brev, men sen liksom, man märkte liksom, det grejen att man kunde läsa med raderna så där, att så mycket sänder man säger att liksom att vad de var ute efter, och de ville ha liksom ett förhållande och sex. Skrev de det? Ja. I vår liksom kultur med hela den kristna barlast så förknippas ju ofta det sexuella med någonting farligt. Att den sexuella känslan kan stärkas av just det farliga, det grymma, det kittlade just. Hans känsla över att det var någon som hade på något sätt kontroll över liv och död. Och bara anas den hisnande tanken att den här människan som liksom behandlade hela världen som sitt hem, han gjorde vad han ville, att just jag, lilla jag, Maria eller Pia eller Eva, med liksom erotikens makt skulle få honom att liksom stanna upp och vara mer tjänlig. Den tanken tror jag är oerhört förförisk för en ung flicka. Tror du att du blev någon slags stjärna kanske? Att du blev som en rockstjärna nästan? Nej, kändes det tror jag inte, men det var som av förvånande. Man vet inte om den tidningen finns fortfarande, Frida eller något sånt. Ja. De kommer att intervjua mig till häktet, på häktet i Luleå. De har sådana frågor som var liksom, som att de, att det sändes inte att de intervjuar en man som är åtalad för 3 mord. Att det sändes att de intervjuar någon helt annan. Att liksom att det, som att, en stjärna, att de, ja, eller? Jag är inte en stjärna, men någon som, men sen. Det finns kvinnor som inte nöjer sig med att skriva brev. I Joas fall gick det mycket längre än så. Den 10 juni 1989 så försöker en 18-årig tjej från Stockholm att frita Joa från häktet i Umeå. Med sig har hon vapen som hon har smugglat från dåvarande Västtyskland in till Sverige. Det var ett plan som vi då tyckte var bra. Och hon var just den som typ som ville ha likadant som jag. Hon ville bort och jag ville bort och så där. Att det, ja, hon var 18 eller 19 år då, och jag var då 24 eller 23 eller något sånt.
Hur hade ni träffats då? Ja, vi träffades via brev. Hur kom det sig att du svarade just på hennes brev? Hon var så jävla söt också och sen smart också. Hade hon någon kriminell bakgrund? Nej, men hon var en sån där tjej som hade såna där lite extrema intressen. Hon övade taekwondo, så motorcykel, stora motorcyklar och sånt där. Att hon var lite sådär tuff sig så att säga. Sådär. Den 18-åriga kvinnan dömdes till 6 månaders fängelse och bröt därefter helt med Valja Kalja. Kände du någon gång att du hade en negativ påverkan på de här tjejerna? Att du var någonting negativt för dem som du började umgås med genom brevväxlingen? Jag tror att jag hade med ännu mer positiv påverkan. Eftersom jag aldrig rekommenderar det här livet för någon. Jag har alltid sagt att det här är inget liv. Som det här, att det här är ett jävla, att det är verkligen inte kul att sitta här. Så det, jag tror att det är tvärtom i alla fall. Därför säger jag med ett gott samvete att det är liksom att det var ett jävla tur att jag inte var någon annan slags typ som skulle ha utnyttjat de där tjejerna på något sätt. Tycker du inte det var konstigt ändå att som du säger, unga tjejer och en del då från etablerade familjer och så skriver de till någon som är fälld för 3 mord. Tyckte du inte det var konstigt? Jag tror att det här med morden, att det är något att de inte riktigt har fattat liksom. Det är ju jag som har varit med i det och det är ju jag som har skjutit dem där och det är liksom, det är som liksom att om jag har svårt att acceptera det och förstå det, då kan jag förstå att hur svårt det är för utomstående att förstå allt det där. Men det var många som inte liksom pratade om det där, att de tyckte bara att sånt där hände, att det måste ha hänt något att det där hände. Joa Valja Kalja är idag inne på sitt 5:e äktenskap och har idag avtjänat större delen av sitt straff. Men efter en rymning till Sverige i maj i år så är chansen väldigt liten att han blir frigiven. Det finns någonting ytterst märkligt med offentligheten. Det spelar egentligen ingen roll vem vi sätter upp. Alltså vi kan välja nästan på måfå och kasta en sten och bestämma att den här personen spikar vi upp på löpsedlarna varje dag. Det sker någonting märkligt. Det sker något ytterst märkligt med den här personen för offentligheten har en underlig makt på honom. Men det sker också någonting ytterst märkligt med de som möter. Man kan inte förhålla sig helt fritt till den här personen. Och det sker i Joa. Och har man dessutom ett ansikte som är liksom vackert och står för det här fria, obundna, gränsöverskridandet, då blir effekten alltså enormt, tror jag.